Ja. Det görs av olja. Det är sådana bilar eller sådana leketøy. Det är plastik. Ja, det drar sin rusk. Ja, rosk. Det är lite papper. Och du äter fiskarna är plastik. Kan vi kasta den ner i käkven. Och så touchar fiskarna. Och så är mätaren borstor. Fläsker är det skräll. Läsker. Det så det som att det just ju en flaska där blir så bleka det bara där och sen så kommer ut och havet. Det är som tar man kastar det och det bråter och så rätt. Ja, flaskor har jag så isna. Är proppar i isna. Alltså sån plastikproppar av plastikflaskor. En påse som skrattnar var och dricker av venom. Oj, naturen. Så kan säga den äta det och så toucha det. Ja, fåglar och... Och så fiskarna inte touchar om man inte tar så kan folk äta det så kan ta isen toucha så det är plastik. Då du gick in till hus och såg du allastans att det är ute i haven och här uppe och fjällen och allt sånt så här som det är. Det kan ända i bjudgen och en fågeln eller fisk. Men du är käkven. Det är sagt att vi skulle stäcka och se att vi öll som är känt och öllon landen och här förna att det skulle stäcka vi har blivit rusk ut i naturen. Jag vet inte. Det är sagt att det då mycket hav och allt det där. Jag har alltid sagt att visst att vi inte skulle bläka det redan när stort så vitt. Att vi inte skulle bläka det ut i naturen och skulle gå till skräll. Det har sagt få ta väck folk. Nej. Inte så nice. Ja. Nej. Det är riktigt. Nej. Skallkralt. Så är det skräll. Bing. Nej, det är slå. Man ska fara över till det och se vid det. Man ska köra så att Jorne kunde dodga och man ska köra till skräll. Man ska bara be dig att samtidigt. Hvis man gör en plastikglas så ser man. Du ska köra till skräll. Vi kunde, hvis vi söker så kommer vi se att det vet dig. Man ska så täcka det upp och köra till skräll och se det vid dig. Täcka att skilte och kabomma det här. Jag ser inte kasta. Och så här och då ständer det skilt någon man ska inte kasta skräll. Om något brottnar så är det inte gott att leva. Så det är också arbetet att ansa och på att göra.